Idag hörni kommer vi ha en liten annorlunda video här på kanalen som kommer vara början på en väldigt kort serie av två videos där vi ska ta liksom en klocka, vi ska ta tag i visaren och liksom vända tillbaka den, ticka tillbaka i tiden och besöka gamla Roblox. För det här spelet har funnits i väldigt många år nu, det är liksom 2020, Roblox kom ut jag tror 2006. Så det här spelet har funnits otroligt länge, men det betyder också att nu för tiden får man inte uppleva samma sak som man fick uppleva förr i tiden. Så därför tänker jag att vi ska besöka gamla spel och också en simulation på hur gamla Roblox var. Och till att börja med ska vi i dagens avsnitt då spela lite olika spel som gjordes förut. Det här spelet heter Mount Roblox och det är där vi ska börja idag. Och det kom ut 2008. Så det här spelet är väldigt, väldigt gammalt. Så låt oss sätta igång! Vi befinner oss nu här i botten av Mount Roblox gjort av Clockwork och det här spelet är som sagt då från 2008 och poängen med spelet är att nå toppen där uppe till den där pyttelilla flaggan där uppe och det här är faktiskt svårare än vad det ser ut för de här blocken som liksom berget är uppbyggt av, de är väldigt stora som ni ser, alltså det här är ett enormt berg men vi ska försöka ta oss upp då och det är då syftet med det här spelet så här är på grunden av berget då är det lite enklare, alla liksom block är lite kortare att hoppa över men som ni ser så blir det mycket brantare desto högre upp man kommer. Så det kommer bli svårt det här. Och jag har pratat det här spelet någon gång tidigare. Dock har jag aldrig nått toppen. Men jag har en liten trick med mig idag. För jag har ju nämligen med mig massa tittare här. Som vi kan samarbeta med för att nå toppen. För det är mycket enklare med andra personer. Då man kan hoppa på varandra. Och man kan samarbeta för att klättra. Så förmodligen kan vi nå toppen då. Det är det som är tanken. Och sen ska vi vidare till nästa spel. Men ja, vi fortsätter klättra här. Så ska vi se hur högt vi kan komma upp här på berget. Hopp! Oh, det där var ett trixigt litet hopp. Jag ska se hur många som hänger med här. Det är en ganska stor grupp. Vi är liksom väldigt många här som försöker ta oss upp på berget. Och något vi kommer märka nu när vi kör de här gamla spelen är att väldigt mycket av det här är ju trasigt såklart. För sånt som är scriptat och liknande, det funkar inte likadant på Roblox längre. Och sen är något annat vi kommer se att det är väldigt annorlunda i stil. För det fanns ju inte alls lika mycket verktyg som det finns nu. Men om ni tar och kikar längst ner på skärmen nu, då ser ni säkert att det står reset och pickaxe. Och det här är två verktyg då som inte fungerar. Längre, utan de finns kvar här i spelet men de är helt trasiga. Men det jag tycker är så sjukt intressant med det här är att när man liksom är inne i de här gamla spelen och hittar sånt, det är ju som att man hittar gamla kvarlever från en annan liksom tid på Roblox. Alltså det här är ju liksom hur spelet fungerade förut. Jag vet inte liksom vad den här pickaxen är till för. Sen är ju reset antagligen bara för att resetta, vilket kanske inte fanns i menyn då. Så det är väldigt intressant i alla fall och det är det jag tycker om med liksom besöka de här gamla spelen och titta på hur gamla Roblox liksom var. För alltså det var så himla annorlunda. Hur ska jag se nu att vi är på den bruna delen av berget och sen är det liksom tre delar till och det börjar bli väldigt brant nu. Alltså man kan knappt ta sig upp här utan att få hjälp av andra. Alltså det är typ det man måste göra här. Jag vet inte riktigt om man kan... Åh! Jag kommer inte riktigt upp här. Nej men kolla om det. Alla står där uppe och kollar på mig nu. Jag kommer inte upp. Jag vet inte liksom om man ska klättra på ett visst sätt eller... För det är så att man liksom studsar ibland. Ser ni? Det är så att ibland så då flyger man lite grann men annars står man bara hoppar. Jag kommer liksom inte upp här. Jag måste nog be om hjälp nästan. Om jag inte typ går ner. Jag får nog göra det. Jag får gå ner och klättra upp igen. Okej, vi är på spåret igen. Det är helt galet. Och jag vet att många kommer tyvärr hamna bakom nu. För det går typ inte att klättra upp själv. Utan man måste liksom få liksom, hjälp av andra för att ta sig upp. Så det är lite synd. Vi kommer tyvärr bli färre och färre personer som tar oss upp här. Men det är tyvärr den risk man får ta att klättra upp för ett så här berg. Nu är vi framme här vid den gråa delen. Och då måste vi typ hoppa över här. Åh, hur sjutton ska jag gå till? Åh nej. Kom igen, Fille, jag måste tyvärr. Jag måste ta boost av dig. Wow, okej. Okay. Vänta, vi ska inte falla ner här. Nej! Han trilla. Wow, okej. Okay. Vi flög ganska högt upp. Vänta, vad sjutton är det där? Vänta, är det tekannor i det här spelet? Det är faktiskt något som kommer återkomma om ett litet tag. För nästa spel vi ska köra är ett tekannespel. Men det kommer en tekanna ner här för berget. Okej. Okay. Vet ni vad? Jag tror faktiskt att det är möjligt att ta sig upp själv. Men jag har märkt att man måste liksom gå zigzag upp för berget. Så det är inte bara att klättra rakt upp. Utan man måste typ gå halvt fram och tillbaka för att ta sig upp någon vart. Så det är typ det går ut på. Vilket är väldigt intressant. Så jag hoppas att vi kan ta oss upp till toppen då. Jag måste bara klättra lite högre. Vänta, wow!
Det är tekannor, det är så liksom snö som faller fast det då är tekannor i det här spelet. Ja, Mount Roblox, det är en intressant plats det här. Okej, så jag har klättrat här ett tag nu och så stöter jag på Starman Derv 2 här. Och vi har hittat en liten bugg kan vi kalla det för om man hoppar liksom tillsammans, då kan man klättra upp för ganska höga höjder liksom själva. Kolla här, så om vi bara, vänta, nu får hoppa ner igen, du måste gå ner. Och så liksom hoppa tillsammans på ett sätt, det är lite konstigt där, sådär, ser ni? Så vi kan alltså ta oss upp ganska enkelt här om vi bara fortsätter göra så här tillsammans. Alltså det här är ju så smart, okej. Okay. Vi är nästan nu vid snödelen av berget, så nu börjar vi verkligen komma högt upp här. Och vi är på 640 meters höjd, eller så är det liksom studs som är liksom vad man säger i Roblox. Så vi börjar komma väldigt högt upp här i alla fall, så det känns nice. Och då är vi väldigt nära väldigt stora flaggan där uppe, wow. Två block till, sen är vi alltså framme här på toppen av Mount Roblox. Det har varit en ganska lång bestigning hittills, men med en liten gnutta fusk så går det antagligen att ta sig dit. Jag måste bara försöka ta mig upp här från sista blocken och sen är vi klara. Och just nu är det också jättemånga personer nedanför berget också som är lite här och där. Nu ska vi se, kom igen, sista blocket nu. Vi klarar det här, hörru du, Starman. Kom igen. Ja, han tog sig upp. Hörru, du får hjälpa mig också. Ja, precis. Så, yes! Vi lyckades, kolla in det här. Så högt upp tog vi oss, här är också flaggan som jag äntligen nu får nästan nudda. Det går ju typ inte att nudda den. Och så har vi också en så här figur som står här. Åh, men det här är jättekult i alla fall. Och vi lyckades alltså nå toppen av Mount Roblox då. Bra! Det finns väl inget bättre ställe att köra dagens kommentar på än på toppen av Mount Roblox. Och dagens kommentar kommer från Mose Oligerfeldt som skriver: kan jag bli dagens kommentar, please? Och det är klart det får bli det. Ja, men vi tar väl och hoppar över till nästa spel då, bokstavligen genom att hoppa på baksidan av berget. Okej, vi ses i nästa spel. Woohoo! Nästa spel har alltså något med tekannor att göra och det här är Dodge the Teapots of Doom, även gjort av Clockwork, och det här gjordes 2007, så det här är ännu äldre spel. Och i det här spelet ska man alltså undvika de här tekannorna genom att liksom, ja, gömma sig bakom objekt, hoppa undan när de kommer flygande för att ta sig till slutet av den här banan. Och sen när man når slutet, då blir det faktiskt så att det kommer fler tekannor, så det blir svårare och svårare beroende på vilka som har vunnit. Jag tänker att vi kör här bara en kort stund för det inte jätteintressant på det sättet, men det är ändå en gammal klassiker. Jag tror att säkert många av er till och med känner igen det här spelet, för det har varit ganska populärt liksom. Men vi ska försöka ta oss förbi här. Åh, nej! Där kom det ganska många. Wow, det flodar in folk här. Det är faktiskt något som jag inte har tänkt på riktigt, men det är kul, för när fler personer kommer in i spelen, då får vi också uppleva dem som när de faktiskt var populära på sin tid liksom. Så, ja. Det är kul. Nu ska vi se. Wow, där kommer en stor tekanna. Eller de är alla stora. Det känns ju nästan så att tekannorna är bowlingklot och vi käglorna, de försöker liksom slå ner. Och sen är det någon som kastar alldeles för många bowlingklot på samma gång här. För det bara flodar in tekannor. Åh nej. 3, 2, 1. Nu kör vi. Okej, nu kör vi. Nu kör vi. Kom igen, kom igen, kom igen. Det är verkligen här i slutet. Det blir svårt. Det är nu det gäller, hörni. Kom igen. Vi är så nära slutet. Okej, kom igen. Inga fler tekannor nu, snälla. Åh, Jesus, vänta, va? Okej, jag lever. Hur vet jag inte, men så där. Yes! Åh, vi lyckades. Och nu blir det svårt för alla andra. Men vi ska ju vidare till nästa spel, så vi ses där. Här nästa vi då i spelet Pinball Wizards som kom ut 2007. Och det är ett fighting-spel gjort av Shedletsky där man befinner sig i en sån här flipperspel liksom. Så jag vet inte om det funkar längre, men det här var alltså ett fungerande flipperspel förut där man typ kunde skjuta iväg de här bollarna, tror jag. Hur man nu gör det vet jag inte. Och sen ska man då fightas med svärd, slangbälla och sådana här dodgeball. Så man kan liksom kasta saker på varandra. Men det mesta av det här funkar inte längre, utan det är bara svärden verkligen som gör skada. Jag undrar bara hur man får de här att åka iväg liksom. Det måste finnas något sätt att aktivera den här maskinen så att de faktiskt flyger ut. För det är det som är meningen, att liksom bollarna där i ska åka ut. Sådär, yes, de åker inte tillräckligt långt längre verkar det som. Så de kommer inte ut i maskinen, men de rör sig. Okej, wow, nu händer det saker här. Hela arenan börjar typ skaka. Och jag tänkte att det är därför alla liksom bollar börjar flyga lite grann. Men det är typ det som håller på att hända här. Men ni ser, det är i alla fall ett flipperspel det här. Jag vet inte riktigt, det verkar inte funka så bra längre. Men tanken är att, vänta nu, det händer något. Att de här ska åka ut sådär, kolla.
nu börjar hända saker. Och så åker de ner. Och sen, så man klickar på den här flipperna som Z1C står och klickar på. Nu ramlade jag av. Men så ska de i alla fall flippa. Det här spelet börjar skaka och gå sönder nu. Så jag vet inte riktigt hur vi ska göra. Wow! Men jag tror att vi hoppar vidare till nästa spel. Vi avslutar dagens video idag med Escape the Dentist Obby gjort 2009 av Yoshi med Q istället för O. Så här är alltså hur en gammal Obby Prolog kunde se ut. Och då ser ni att vi är här på en tandläkare. Vi är på tandläkarbesök och vi ska fly härifrån, och första steget är typ gamla ruttna tänder ser ut som. Jag vet faktiskt inte, det är lite svårt att se med tanke på att grafiken var lite simplare förr i tiden, för det här är ju ganska bra grafik, bara det att alltså, man kan inte säga att det är bra för dagens standard, men det var ju bra för att vara gjort 2009 liksom. Här har vi, här har vi tandläkaren som säger så här: sätt dig ner. Och sen ligger patienten där och bara, det gör ont. Så jag tycker att vi sticker ifrån. Jag vill inte ha med en galen doktor att göra, eller det är ju tandläkare. Okej, vidare bort hit, och här har vi massa tandkräm, ser ut som Colgate eller något sånt, jag tror att det heter så. Så det är rött, vitt och blått sådär. Och sen här har vi typ ett hål i golvet. Det är det som är coolt ändå, att Obbys har ändå hållit ganska lik standard genom åren. För jag menar, de här stegen vi ser här, de finns ju fortfarande i nya Obbys, bara det att de är lite mer moderna och ser väl lite bättre ut. Här ska vi typ hitta, rätt dörr kanske. Det är massa kontor här där det ligger patienter och doktorer då. Jag säger doktorer, jag menar tandläkare. Vänta, här har vi det, okej. Okay. Okej. Vi smiter igenom där och här har vi typ blod, jag skulle gissa att någon har säkert dragit ut en tand här eller något, så har det spilt på golvet lite grann. Jag nuddade det. Vi drar vidare och då har vi, tandläkaren har typ lagt för, vilken luring, den där tandläkaren hade liksom slagit upp plankor för dörren där så vi inte kunde ta oss ut. Och nu är vi typ nere i källaren eller något. Tydligen ska det här vara kokhet tandkräm. Så det vill vi inte nudda, även om det hade varit ganska fräscht där, så vill vi inte dö i tandkräm. Vi hoppar vidare och här har vi gift. Jag vet inte varför de har gift i ett tandläkarkontor, men jag tycker inte vi ska ta reda på det heller, utan jag tycker vi klättrar upp för den här källargången och tar oss ut härifrån en gång för alla. Okej, det ser ut som att vi kommer upp här ur marken. Yes! Okej. Jag tror att tandläkaren vill fånga in oss nu. Vänta, vad är det här för något? Det är flygande saker. Och här är bilar! Okej, vi får köra bil. Jag tar den röda bilen. Så, och så kör vi hem. Wow! Den funkar inte så jättebra den här bilen, men den duger nog för att åka hem sådär. Okej, vi åker vidare här genom stan. Vänta lite nu. Är det här tandläkaren? Han har tappat tänderna, okej. Vi ska typ ta oss igenom tandläkaren. Det är helt galet, hörni. Hoppa förbi här och vi klarar oss ut ur tandläkaren också där, så har vi lyckats med den här obbyn då, och då får vi Dragon Tail. Och det var alltså Path, så de här är väldigt små, intressant. Det var alltså det för den här obbyn, och sen har vi några andra saker här som, man kan spectata härifrån, nice. Med det sagt så har vi nu provat på lite gamla spel här på Roblox. Det har verkligen varit en resa. Tänk liksom att förr såg spelen ut så här, och idag har vi saker som Jailbreak och liknande. Alltså allt har ju verkligen blivit bättre. Men i nästa video av den här lilla korta serien då ska vi då besöka en simulation istället, där man verkligen får prova på hur det var förr i tiden. För de hade ju inte liksom runda karaktärer, de hade inte massa coola hattar på samma sätt liksom, utan det var ju mycket simplare förr i tiden. Och det är det vi ska prova på då i den där simulationen. Så hörni, jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Lämna en like innanför om ni gjorde det, och glöm inte också att prenumerera på kanalen och också på ringklockan, så hörs vi i nästa avsnitt. All right, hejdå! Woo!